Juice, juice! Gott folk. Det ska ju bli lite roligheter och lite trend som det kallas på TikTok. Och TikTok och allt vad det är. Så det här med liksom, jag har aldrig, har tydligen blivit lite trendigt. Vad jag kan se. Det är spännande eftersom jag inte kan se. Men okej. Okay. Skitsamma, håll i er. För det här är lite weird. Så häng på. Jag har aldrig varit i Afrika. Det är i för sig inte så konstigt. Fast det vore ju rätt skönt att åka ner där. I alla fall när det är vinter. För då är det varmt där. Så det hade ju varit helt okej. Okay. Jag har aldrig deltagit i en musiktävling. Och det är av moraliska skäl. Därför att jag anser att man exploaterar fel saker under... Tom Mello till exempel. Alltså det är ju så fantastiskt dåligt. Så nej. Jag har aldrig deltagit i musiktävling. Och håll i nu. Sätt er ner. Spänn fast er eller vad fan som helst. Det här är weird. Jag har aldrig sett. Känn på den.